nummer 6 Från början finns det 100 bakterier i en odling. Varje timme ökar antalet med 30%. Antalet bakterier efter 6 timmar beskrivs av funktionen f av x är lika med c multiplicerat med a och till x. Vilket tal är a? Och det är jätteviktigt att ni måste kunna uh, få bestämma eller kunna få eh, avläsa vilken är ursprungsvärde som är C. Ursprungsvärde är det, står i, i uppgiften, det är 100 stycken bakterier. Och sen det är A. Aha, de behöver bara A. Det vill säga förändringsfaktor behövde behöver inte de veta vad är, uh, C. Den skulle öka uh, ju, så det betyder att förändringsfaktor är från 100% till... Uh, och uh, den med 30% då blir det 130% och det är 1,30.